Har du tröttnat på att spela patiens och vill lära dig ett riktigt spel? Häng med så ska jag nu förklara hur man spelar Texas Hold'em. Hallå internet! Det här är er gamla vän Johan här från svekasino.se. Om du har tittat på våra tidigare avsnitt så vet du säkert att det finns väldigt mycket information kopplat till just Texas Hold'em. Men det finns några detaljer som jag skulle vilja förtydliga innan jag kastar ut dig i kylan. Låt oss börja med det enklaste. Blinds, eller mörk som vissa svenskar kallar det. Blinds är de obligatoriska insatserna som läggs av de två första spelarna i början av en spelrunda. I Texas Hold'em använder dealen den vanliga knappen eller dealermarkören. Och spelaren till vänster om dealen gör en small blind. Spelaren till vänster om den lilla mörken måste göra en big blind. Båda dessa måste alltså betala innan några kort kan delas ut. Det exakta värdet på blindinsatserna bestäms antingen av kasinot eller turneringen i fråga. Men det kan man ju komma ihåg är att big blind alltid är dubbelt så stor som small blind. Därefter delas två kort ut till alla spelare och omgången kan börja. Det bestämmer sedan i sin tur om det ska lägga sig, syna eller höja den stora mörken för att stanna kvar i spelet. När alla sattningsrundor är över och nästa spel är på väg att startas, ja då flyttas dealer-knappen. Small och big blind går ett steg till vänster. Nu har det blivit dags att ta en närmare titt på de olika satsningsalternativen. Just detta är faktiskt ganska enkelt eftersom att dessa alternativ är samma som alla andra typiska pokervarianter. Det betyder att du kan använda dig av de vanliga aktionerna såsom att lägga sig, passa, satsa, syna och höja. Inklusive den alltid lika magnifika, skrämmande och många gånger felaktigt använda all-in-satsningen. Besök vår hemsida svekasino.se via länken nedan. Förutom själva satsningarna, låt oss nu gå vidare till hur korten delas ut. Före floppen, då får spelaren två stycken hålkort och efter att de sett sina respektive händer, då kan de välja att syna eller höja den stora mörken. Därefter startar satsningarna från spelaren till vänster om big blind. I vad som även refereras till ett livsspel är denna spelare fri att lägga sig, syna eller höja. Efter att denna spelare agerat så fortsätter satsningsrundan med urs tills alla aktiva spelare lagt lika stora insatser i potten. Tänk på att de spelare som lagt blinds agerar sist i pre-flop-rundan. Och även om alla synar har spelaren som lagt den stora mörken fortfarande det sista draget och kan då passa eller höja. Efter preflop så kommer då floppen. I denna fas så delas tre gemensamma kort ut på bordet med framsidan uppåt. Satsningarna på floppen börjar från spelaren till vänster om dealer-knappen. Och det är nu alla rundor startar, förutom före floppen. Satsningsalternativen här är nästan identiska. Den enda skillnaden är att eftersom inga satsningar har lagts in i början, som det tidigare blindsen, så kan spelarna välja och passa att skicka turen vidare tills någon satsar. Om inte, ja, då går den vidare till nästa omgång. Efter flopprundan så har vi the turn, som det kallas på engelska, där ytterligare ett kort delas ut på bordet med framsidan uppåt. Detta är det fjärde gemensamma kortet i hold'em, som ibland även kallas för fourth street. När alla aktiva spelare agerat så börjar nästa satsningsrunda från spelaren till vänster om knappen. Den sista möjligheten att agera är det sista gemensamma kortet, The River eller Fifth Street, som också delas ut med framsidan uppåt. Satsningsreglerna här är detsamma som i floppen och The Turn. Och till sist, mitt favoritögonblick. Det som skiljer bytet från rovdjuret, får från lejon, vinnare från förlorare. Uppgörelsen! You mean a showdown? När den sista satsningsrundan är klar och det finns mer än en aktiv spelare så måste den sista spelaren som satsar eller höjer visa sina kort. Om det inte gjordes någon insats i den sista omgången, då måste den spelare som fortfarande är kvar i spelet till vänster om bilen visa sina kort först. Naturligtvis så vinner den spelare med de fem bästa korten potten. Och om det skulle sluta oavgjort, då delas potten lika. Tänk på att i Texas Hold'em så säger reglerna att alla färger är värda lika mycket. Så, om två eller fler spelare har samma hand med olika färger, då är det fortfarande oavgjort. Och det här är då till skillnad från vissa andra pokervarianter. Låt oss gärna veta om vi övertygade att prova på Texas Hold'em i kommentarfältet. Glöm inte även att ge en like och dra lite i den här ringklockan.
Det här var Johan och jag önskar dig ett stort lycka till och påminner dig som alltid att spela ansvarsfullt.